På er och välkomna till en till liten mukbang. Det är söndag, jag gör en mukbang här på min kanal varje söndag. Och idag är det dags för mig att äta dumplings. Det här har tagit så lång tid. Jag kan liksom bara tänka mig hur lång tid det hade tagit om jag hade gjort deg och grejer själv. Men jag är jättetaggad. Jag är very, very excited. Det här är en så här kall nudelsallad med massa grönsaker och lite smaksättning och sånt. Det här är vegetariska dumplings här. Och det här är med fläsk, ni har sett receptet och sånt. Och det här är en dipping sauce. Och alltså när jag säger till er att mitt tålamod har satts på så otroligt mycket spel under den här... Alltså jag började med... Gud, när fan började med det här? Jag vet inte. Jag tänkte så här, okej, men om jag äter runt 8:30 tiden. Klockan är nu så mycket som... 10:30. Och nu är jag klar med det här. Och alltså som sagt, det har tagit så mycket längre tid än vad jag trodde. Men jag är så redo för att hugga in i det här. Och bara avnjuta allt jag har kämpat för. Okej? Okay? Så jag tycker att vi hoppar in i det här med en gång. Jag hoppas att ni har någon god mat framför er. Och att ni sitter och äter och myser med mig. Så hoppas jag att ni har en fin söndag. Smaklig måltid. Nu äter vi. Vad ska jag börja med? En sån här. Oh my god. Grejen är så här. Jag vet att jag borde haft ett blad av kol i min så här. Den här trägrejen som jag satte och ångade dumplingsen i. Jag hade inte det. Och jag insåg det i efterhand när jag liksom redan lagt i dem. Och bara oj shit, just det, de kommer fastna. Oh nej. Jag visste att jag hade glömt någonting när jag var i affären. Men det gick ändå helt okej. Okay. Och... smakmässigt lär det inte vara någon skillnad liksom. Så att nu kör vi. Är vi redo? Vi är redo. Oh my god, jag dör. Skål, vad ni än äter. My god. Ja, jag säger ja till det här. Yum. Det här är första gången jag gör dumpling, så att jag förväntade mig inte att de skulle bli så här perfekta. Men de är väldigt, väldigt goda. Perfekt så här spiciness. Och den här såsen var jättegod till. Det enda är väl att... Alltså man kanske borde äta dem så här direkt när de är... För de har liksom hunnit... De är inte kalla, men de är liksom inte så här... direkt ur ångaren, så att jag tror det hade varit bättre om jag direkt efter att jag tog ut dem åt dem, men jag skulle sätta upp kameran och allt möjligt sånt, men smakmässigt är de svin nice. Idag blir det förresten inte true crime. Jag frågade er på Instastory om ni vill ha true crime eller bara allmänt snack, och det var typ alltså 50-50 svin jämnt, så att jag känner att i och med att det inte var någon som liksom var en väldigt majoritet, så kör jag varannan vecka. Det blev mysigt. Jag vill smaka en sån här också.
Gud, jag verkligen kommunicerar med så här. De här var fräschare. Och de här skulle jag säga mer så här. Det här är förrätt, det här är huvudrätt kan man säga. Det är väl typ smakmässigt det jag lättast kan beskriva det här med. Jag har svin många dumplings kvar. Jag tänker att jag ska typ frysa ner dem eller ha dem i kylskåpet. Antingen som matlådor liksom. Om man gör typ en så här, en soppa, en buljong eller någonting, så kokar man de, alltså de som man har kvar i den. Ja. Och nej, nu väntar jag för länge. Så den följer så här. Vad äter ni? Har den gått framför er? Jag vill smaka den här. Ooh. Alltså när mat är god så dansar jag. Så innan jag har sagt någonting så kan jag avgöra vad jag tycker. Svingod. Och det är jättegott till, alltså att bryta av. För den här var inte så där jätte, alltså så här, den var inte stark. Och den var väldigt lätt. Det här var jättegott. Hur mycket bättre har inte mina mukbangs blivit sen jag tog hit den här mikrofonen. Jag har liksom en mikrofon precis under kameran här så att den fångar exakt alla ljud och det är så nice. Jag tror inte ni fattar hur, alltså, frustrerad jag började bli mot slutet av det här. Jag har ADHD, som ni kanske vet. Och ibland, alltså mitt tålamod ibland pallar inte mer. Om jag ställer mig in på att säga jag ska laga mat, okej, fan vad kul, nice. Tiden går, om jag någonstans tappar typ feeling och bara, nu vill jag bara få det klart. Om någonting går fel eller någonting så här, det är så lätt att jag bara kan så här lose it. Och det var så nära att jag gjorde det här och bara, nej, fuck it. Mitt kök ser ut som absolut skit, men det dealar jag med efter det här. Det gick från så här, jag har tappat feeling, till jag satte mig ner här och bara, okej, allt är klart. Jesus Christ, vad skönt. Sätt upp kameran. Så fort jag tog en liksom tugga så bara, det här var vad jag kämpade för, hörni. Det här var vad jag kämpade för. Det finns en sak som jag tänker på ganska ofta. Oj, den här måste jag ta om. Så. Och jag har äntligen fått ett ord på vad det här är. Vad det är jag tänker på. Och det är, alltså, ni vet när man typ, man går på stan, man sitter i någon park, man sitter på tunnelbanan, man sitter på bussen, vad som helst, och ser en person och börjar tänka på så här, undrar vad den personen säger, vart den är på väg, vad den ska göra. Hur dens liv ser ut. Om man att den har lika, den har liksom också ett liv. Medans, alltså, man ser ju världen ur ett så här main character perspektiv, att man själv är the main character och alla människor är biroller. För att du kan ju inte sätta dig in i någon annan, alltså någon annans huvud, utan du är alltid huvudrollen i din egna film och filmen är ditt liv. Vad det här heter är Sonder. Och jag ska ta fram den så här korrekta definitionen på vad Sonder är. Give me a sec. The profound feeling of realizing that everyone, including strangers passing in the streets, has a life as complex as one's own, which they're constantly living despite one's personal lack of awareness of it. Förstår ni vad jag menar?
att fastän jag typ är här hemma och inte tänker på vad den personen som jag såg förra veckan på tunnelbanan eller på bussen eller whatever gör, så lever de fortfarande på sitt liv och gör olika saker och alla har ett lika komplext och invecklat liv som jag själv har. Förstår ni liksom vart jag vill komma med det här, eller låter det bara helt knäppt? Men alltså bara den grejen att jag kan liksom ibland sitta på tunnelbanan och bara bara just den tanken, så här, undrar vart den här personen är på väg. Varför sitter den på bussen? Den kanske ska till här, sin partner eller sin förälder eller sitt barnbarn eller whatever. Alltså så här, alla har ett så komplext liv och man är så upptagen med sig själv, vilket är, alltså självklart är man det för att man lever sitt egna liv och man är sin egna main character. Men bara den tanken att så här, alla har ett lika komplext och invecklat liv som man själv har, och det tycker jag är fett intressant. Jag googlade runt en gång på typ unique words eller någonting, tror jag det var, och då kom just Sander upp och jag tyckte det var så nice att få, alltså att sätta ord på vad det här är om man sitter och typ tänker på någon och bara gud, undrar vad, alltså så här, tänk om den har bråkat med sin mamma igår, eller tänk om den har, jag vet inte vad, och alla har liksom unika relationer och alla har som man själv har. Alla har kanske gått igenom varsitt trauma, må det vara större eller mindre eller vad som helst, men alla har ett liksom eget, unikt, komplext så här, liv. Och det tycker jag är fett intressant att tänka på. Förstår ni vad jag tänker? En till sak som jag vill ta upp, det är att jag håller på med TikTok. Om ni vill följa mig så heter jag thomas.sikelius. Lägger ut allt ifrån sig. Jag klipper ner mina mukbangs, typ mitt recept och typ när jag sitter och käkar lite grann. Och sminksaker och lite allt möjligt. Och ibland så hamnar man ju på For You-page och blir liksom rekommenderad för väldigt många. Och på väldigt kort tid så kan man få väldigt mycket visningar. Och man går så att säga viral. Jag gjorde det för typ någon dag sedan och folk är helt brutala. När man hamnar på For You-page så är det ju många som ser en som inte nödvändigtvis följer en, vilket exponerar en för en helt annan typ av publik än den man typ har. Och samtidigt som jag liksom tycker att det är kul att säga ah, shit vad kul att jag fick mycket visningar, eller shit vad kul att TikToken gick bra, så är mitt kommentarsfält så jävla onajs ibland. Så här, det är mestadels fina kommentarer, men när det blir rekommenderat, när det hamnar på For You-page, den får liksom, den här TikToken ligger upp i typ 350 000 visningar. Och om man bara massa så här sjuka kommentarer. Allt ifrån hur jag ser ut till hur jag, alltså allt. Det jag vill poängtera dock är att jag får väldigt mycket kärlek, så att jag vill ge er cred och ge er uppmärksamhet. Ni som skickar kärlek, för att det uppskattar jag svin mycket. Och det går verkligen rakt in i hjärtat. Det enda jag vill göra nu är bara att prata lite grann om det faktum att folk, alltså, tar sig friheten att skriva så sjuka saker. Det är såhär, jag tycker inte om alla människor. Jag tycker inte om allt som kommer upp på min For You-page. Men att kommentera det är så out of my understanding för vad man som person tycker är okej att göra på internet. Jag förstår inte. Den referensen jag kan typ dra till det här, som är liknande, är när jag började med YouTube så typ skrev Nyheter 24 om mig och la ut det på sin Facebook-sida. Och det var en helt annan typ av publik än den som jag liksom är van vid. Eller de som så här följde mig. För att ni som följer mig vet vad jag är all about. Och jag får liksom inte hat av er, utan jag får hat av
om jag typ hamnar i ett forum där folk inte aktivt valt att följa mig. Och det är där det blir så otroligt så här, oh my god, det känns som att jag är helt naken i ett rum fyllt av människor jag inte känner och de typ stirrar på mig och skrattar på mig. Eller skrattar åt mig. Och det känns så här. Det är inte så att jag tar till mig, det är inte det jag vill komma till för att säga haters can't touch me bitch. Men jag blir så irriterad på att människor faktiskt sitter och skriver så här. Get the fuck off my fucking page. Scrolla vidare. Get a life, shit. Ni kan inte må bra, det är det. Jag blir så här. Poor you, you live a sad sad life. Och jag ville komma till med den här 9-24 liksom jämförelsen. Jämförelsen, ja. Var att de skrev då en artikel om mig när jag typ började med YouTube och bara så det här är Thomas, bla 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 bla. Och det var så jävla mycket så här 40-50-åriga typ män som bara, vad är det för jävla, man bara, God, scrolla vidare, cause I don't care. Vad är det för behov, jag är så fascinerad av behovet att se någonting på internet och bara, nej, jag måste skriva någonting. För jag klarar inte av det. Jag klarar inte av att scrolla vidare. Alltså, the fuck. Det är som att, såhär, vad heter det? Zappa? Gud, det är ett fult ord. Att byta kanaler på tv. Du tycker inte om allting. Men det är inte så att du bara, ursäkta kanal 5, vad i hela friden är det som sänds på er kanal just nu? För att jag klarar inte av det här. Jag vill gå in på nästa ämne med en bra liksom eftersmak. Så jag kommer avsluta med att säga, som sagt, de liksom flesta kommentarerna är fyllda av kärlek. Och jag uppskattar er svinmycket och jag blir jätteglad av att ni väljer att lägga en kommentar. Och att ni tittar på mina YouTube-videos, följer mig på TikTok, följer mig höger och vänster här och var. Och visar er uppskattning helt enkelt. Och det gör mig svinglad och jag uppskattar er jättemycket. Tack så jättemycket för att ni hänger här med mig och att ni supportar mig. Det betyder jättemycket för mig. Och kan vi diskutera att jag, när den 21 på torsdag, ska jag bli rödhårig och jag är så jävla redo. Jag har inte gjort någonting så här spicy med mitt hår på jättelänge. Jag har ju varit allt ifrån silvrig och platinablond till lila och rosa. Och sen så lät jag mitt hår växa ut. Och nu har det gått väldigt lång tid. Jag liksom, absolut, mitt hår är, det här är min naturliga hårfärg. Men det är ju liksom, det är lite slingat och lite ljusare i längderna. Och jag är bara väldigt taggad för att så här byta lite vibe. Och alltså mitt Instagramflöde har blivit helt och hållet rött. Så att varenda bild jag tar, det är typ såhär, ja men lite ljusa bilder med ett rött inslag, en detalj som är röd. Åh nej. Jag vet inte hur jag kom in på mitt feed, jag vill prata om mitt hår. Jag ska då bli på torsdag rödhårig och jag är svintaggad. Alltså det är såhär, överhåret ska typ bli, jag ska inte säga så här mörkorange, utan jag vill ha lite mörkare typ rött, men jag vill inte ha så här cherry red, utan jag vill ha en skrikig röd fast aningen typ mörkare, så att det inte är åt orange hållet utan mer åt inte burgundy, jag vet, alltså jag är sämst på färger, men förstår ni vad jag menar, att säga lite mörkare, skrikigt rött, I guess. Och jag ska ha två stycken bruna slingor i min lugg. Och mitt underhår ska också vara mörkbrunt. Jag tänker att så här, underhåret ska bli som min hårfärg. Och resten ska bli, överhåret ska bli rött. Och sen två stycken mörkbruna slingor i luggen också. Jag är fett taggad. Det ska bli jättekul. Jag kommer filma allting och sånt också. Så ni får hänga med på det. And I'm very excited about that. Jag snackar ju en del om psykisk hälsa på min kanal. Och
Jag ska berätta om någonting som har fått mig att må så jävla mycket bättre på sistone. Och det är... Jag har ju pratat om att jag har börjat typ manifestera saker. Och egentligen så är väl man... Alltså, så det jag har typ uppfattat det som är väl att man skriver ner saker och sen sätter sig in i den känslan och liksom sänder ut de känslorna i universum och sen drar man det till sig, typ attraktionslagen. Men det jag gör är att vid varje typ innan jag ska gå och lägga mig eller när som helst egentligen, så kan jag bara stanna upp och antingen till mig själv i spegeln eller bara ställa mig i vardagsrummet och bara ut i ingenting. Typ berätta antingen varför jag är glad eller någonting som jag tycker jag har gjort bra eller någonting som... Så, eller om jag... Det var typ för någon dag sedan så hamnade jag i en svacka. Och hade det här varit i typ december så hade jag bara, nej skitsamma, jag är tillbaka på ruta ett, bla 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 bla, jag lägger mig i sängen, nej det är skit, jag mår inte bra. Och sen så hade det varit så i typ en, två dagar. Nu så var det som att jag bara, okej. Jag uppmärksammade, hur ska man säga, jag liksom acknowledged, hur säger man det på svenska, jag vet inte, men jag säger, jag bara, den känslan finns här, absolut, just nu är en liten svacka, men det typ, det går över, det är fine, jag är glad över att jag har gjort det här och det här, jag är glad över att jag overall mår bättre och liksom försökte typ intala mig själv positiva saker för att jag vet inte, det hjälpte skitmycket. Och jag gick ut på en promenad och bara okej, för att typ ändra på saker så måste det ibland bli obekvämt, och då var det obekvämt istället för att krypa ner i min bekväma typ ja men det som jag känner till, typ hamna i ett hål av ångest och ha skitsvårt att ta mig ur därifrån. Så var det som att jag bara... Jag vet inte, väntade på att den känslan gick över. Och sen så tog jag tag i... Jag gick ut på promenader som kom in och lagade mat till exempel. Hade det här... Alltså hade jag sagt det här till mig själv för typ... 1,5 år sedan så hade jag skrattat mig själv i ansiktet. Jag bara, vad fan håller du på med? Står du och snackar med dig själv i spegeln? Står du och liksom pratar ingenting? Vad är det du gör? Och jag fattar om folk som kollar på det här tänker samma sak. Alltså det är helt okej. Och jag dömer ingen på samma sätt som jag hoppas att ni dömer mig just nu. men testa det någon gång. Jag vet inte vart det bröts för att mitt minneskort blev fullt och jag märkte inte det direkt, så att det sög ju. Men jag vill gå vidare till att prata om min sista punkt här, och det är någonting som skrämmer mig jävligt mycket och som jag vet att skrämmer, alltså det skrämmer väldigt många, och det är havet. Alltså what the fuck is the ocean even? Ursäkta mig. Vi har typ upptäckt, jag vet inte vad det är, typ 5%, 8% som vi har så här undersökt och bara, det här är de varelserna som lever i havet. Det är 92% alltså som inte är upptäckt, och vi sitter här och pratar om att mermaids inte finns, att Loch Nessodjuret inte finns, att fan vet jag inte finns. Havet är lika med what the hell? Alltså what the hell är ens havet? Det måste finnas så mycket äckelpäckel. Så här, va? Alltså monster, odjur, fruktansvärt säger jag. Jag är liksom inte rädd för att bada på typ stranden i havet. Det är liksom inte riktigt my cup of tea, för att jag tycker inte det är jättenice. Jag föredrar pool alla dagar i veckan. Men alltså det som skrämmer mig är mitten i Atlanten, vad fan finns där? Mitten i, jag vet inte vad fan finns där? Längst ner på botten av... I'm just saying. Åh nej.
Och typ alla jävla havsdjur, typ dinosaurier, val, sköldpadda, dinosaur shit. De bara liksom lever på där i havet. Absolut, det finns så här idiot som typ jagar valar, men förstår ni vad jag menar? De har liksom så mycket yta och de lever ändå så här kind of ostört. Förstår ni då saker som vi inte ens vet existerar, som ingen kan jaga, som ingen ens har möjlighet att typ upptäcka, för att de är på något jävla, jag vet inte, på något ställe i havet där vi inte har varit än. Förstår ni hur mycket skit det måste finnas i havet? Hjälp mig! Jag är så otroligt mätt att jag tror jag spricker. Det här har varit jättegott. Och jag hoppas att ni har njutit av er mat också, eller av vad ni nu än gör när ni sitter där hemma. Hoppas att ni mår jättebra och att ni har tyckt om den här mukbangen och att ni vill ha fler, för att varje söndag kör vi som sagt. Nästa vecka är det True Crime, veckan efter det kör vi allmänt snack igen och så kör vi lite grann så här varannan, så att säga. Tryck jättegärna på tummen upp på den här videon, lämna en kommentar på vad du skulle vilja att jag åt i nästa mukbang, och så syns vi igen i nästa video. Tryck gärna på prenumerera och ring klockan så blir jag jätteglad. Puss och kram, stay flawless, I love you, bye. Goodbye.